God morgon, god morgon och välkomna till Andreas Reseflöden här från Ella. Nu är jag i den här berömda bron som, ja, det är egentligen det som Ella är mest känns för. Den här bron. Så, men man är inte ensam här idag. Och jag missade precis tåget. Som sagt, här har vi rälsen. Jag går på rälsen nu. Så vad ska jag göra i den här vloggen? Jo, ska vara, ja. Tänkte väl vara runt här lite. Sen tänkte jag väl se om man kan vandra på lite andra ställen. Över lite utsikter. Så blir det väl lite mat kanske. Ja. Det blir väl en liten vlogg från Ella helt enkelt. Ella i Sri Lanka. I Sri Lanka är jag fortfarande i. Så häng med på en dag. Så får vi se. Då har vi gått över till andra sidan och här har vi lite tuk-tuk, lite Tristan och väldigt mycket turister. Så ja, det är ju väldigt, ja, den är ju väldigt populär. Man har nog aldrig sett, man har ju sett det här på bild många gånger. Men det här är ju verkligheten när man ska komma hit. Man är ju aldrig ensam på sådana här ställen. Jag tror det här är nästan det kändaste i Sri Lanka. Skulle jag nog säga. Så här har vi den. Så. Ja. Så, då har vi fått en liten bättre vy av den, va? Det är väl, ja. Väldigt, väldigt härligt. Bra vy. Bra bro. Hopp, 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 hopp. Ser ni vad som finns där borta? Det finns kokosnötter. Så köp den första kokosnötten i Sri Lanka kanske. Ska häng med. One coconut. Thank you. Så de har införskaffat sig kokosnötten här. En kokosnöt med vi. No, but I do want to go down and get it. Skål! Nu är jag tåget. Tåget ska komma nu. Låter det som. Så vi ser här om vi kan få en bra bild här. Så, ja. Hoppas på det bästa. Mm.